Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor Blue Village familjehotell vid stranden, cdon.com hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik, och Viking Line kryssningar till Åland och Finland. Välkomna till Bingolotto. Idag så har jag plockat fram några speciella presenter som alla ni med lott har chansen att vinna. Och i de här presenterna så finns det en lyxig resa ner till Medelhavet. Det finns massa kontanter och så finns det en bil. Och vill du vinna något av detta så ska du ringa 099 315 80. Men ni måste ha en lott. Så har du inte skaffat någon än så är det inte för sent. Det gör ingenting. Du kan nämligen gå in på bingolotto.se eller så tar du ladda ner vår Bingolotto-app. Men som om inte detta vore nog så har vi ikväll fått lite speciellt besök. Vi har Robert Wells på plats. Tackar. Välkommen. Tackar. Och bandet. Och så du blir lite speciellt uppbackad av Vocalettes också. Ja, precis. Det kommer lite senare i programmet. Jajamän. Vi ska ju hylla Charlie Norman nu under Bingolotto hela timmen. Åh, det blir hur härligt som helst. Nu vill jag kolla med alla er som är här, som har tagit er hit. Är ni laddade? Ja! Härligt. Då kör vi. Ikväll kommer Marie att låta ut massor av teaterkryssningar samt en mängd inredning. Någon kommer få chans på en Passat Alltrack värd över 376 000 kronor. Och bakom Maries luckor gömmer sig färgfemman. Dessutom, miljonhjulet ska stoppas. Och då kan man bli miljonär. Som sagt, vill ni ha chans på de här presenterna där det finns kontanter, en resa ner till Medelhavet med boende på lyxhotell och en bil, så ska du ringa 099 315 80 om du har en lott och vill vinna en liten fin present. Nu så tycker jag att vi ger en varm applåd för mina gäster här också. Elisabeth, ja. Du ska ju få stoppa miljonhjulet ikväll. Du har chansen på 1 miljon kronor. Är det nervöst? Nej. Du är inte nervös? Nej. Vad skönt. Jag kan vara nervös åt dig. Och så har vi Laila och Jan. Ni ska fighta som en Volkswagen Tiguan. Värd över 285 000 kronor i vår bilduell. Är ni nervösa? Jag ser nästan det, Laila. Vem vinner? Det vet vi inte. Det är den bästa vinner. Ja, jag håller på er båda två såklart. Tack. Ja. Och så Robert, välkommen. Tack så mycket. Och du och Vocalettes, ni ska ju inte bara sjunga för oss ikväll. Ni är även vårt gästhusband och ska fylla hela Bingolotto. Jag har tagit Mattias Bylunds plats denna afton. Och det här är fantastiskt bara att få, det är som tillbaka i tiden, få vara husband igen. Ja, du klär och sitter där måste jag säga. Tack. Du ska snart få sätta igång och spela under vårt bingo, men du, jag måste fråga en sak. Ja. Jag tycker att ditt hår har växt väldigt fort. Ja, alltså, nu gjorde Stefan Olberg den här lilla korthåriga varianten på nyårsafton här i Bingolotto. Ja. Och jag sparade tills jag kom hem på kvällen. Och mina söner Oscar och Teddy, de skrek bara, äntligen! Men, så att det ryker nog snart, jag tror det. Hörrni, för er som inte riktigt vet vad vi snackar om nu, så ska ni få se vad som hände när Robert Wells mötte Stefan Odelberg. Det där blev inte alls dumt alltså. Nej, men här känns ju bra. Och hur spelar piano nu bara? Mm. Jag kan säga, i ditt fall så sitter det inte i håret. Vi hoppas det. Stort tack Stefan. Det. Grattis än en gång. Tack. Nu kör vi. Nu är det utom. Yep. Det måste vara något hårmedel va? Ja, nej men det är så bra ut det. Jag får nog klippa mig. Det var väldigt snyggt. Tack. Du är väldigt snygg nu också. Ja, det är ännu bättre, tack. Du får göra dig lite redo nu för vi ska sätta igång och spela. Gör er redo med lotterna, gör er redo med pennorna. För nu har det blivit dags för ettans bingo.
I ettans bingo står en gourmetkryssning på spel samt ny hemelektronik och en resa vart som helst i världen för 15 000 kronor. Dessutom ligger det en Volkswagen Polo värd 170 000 kronor bland raderna. Niklas, 37, 37. Du får vända på pennan, Elisabeth. Olof, 64, 64. Gustav, 47, 47. Ivar, 17, 1, 7. Bertil, 11, 1, 1. Olof, 68, 6, 8. Niklas, 34, 3, 4. Gustav, 58, 5, 8. Ivar, 22, 2, 2. Ivar, 21, 2, 1. Bertil, 9, en enkel 9. Jan, hade du 3 där redan? 3. Ja, men 3. Det är väl jättebra start. Niklas, 33, 3, 3. Får ni bingo, ring in på 099 400 32 32. Niklas, 38, 3, 8. Ivar, 19, 1, 9. Bertil, 5, en enkel 5. Du har ju 4, Elisabeth. Du ska vara 73. Olof, 75 blev det. Det var nära. Gustav, 53. 5-3. Gustav, 57. 5-7. Bertil, 13, 1-3. Där fick vi bingo i studion. Grattis! Olof, 69, 6-9. Olof, 62, 6-2. Gustav, 51, 5-1. Ivar, 24, 2-4. Bertil, 3, en enkel 3. Niklas, 32, 3-2. Bingo blev det där. Och tack, Robert! Tack! Va? Vad var det vi fick höra? Det där var Errol Garners mästerverk Misty. Uff,
Vad så skönt att lyssna tack. På. Tack. Som ni såg så blev det bingo där. Och är du en av dem som nu sitter med en fullmarkerad rad framför dig, kasta dig på telefonen och ring 099 400 32 32. Gör du det så har du nämligen chansen att få öppna en av mina 6 luckor. Och det finns ju vinster bakom alla luckorna. Men bakom en lucka så finns färgfemman där det finns 1 miljon kronor i potten. Så tveka inte och ring om du har fått bingo. Glöm nu inte att ni kan ringa in och vinna ett av de här paketen. Jag har ju jättefina presenter. Och i de här presenterna så finns det kontanter. Det finns en resa ner till Medelhavet där du får bo på lyxigt hotell. Och det finns en bil. Så har du en lott och vill vinna en present, ring 099 315 80. Ja, de jobbar ihop i 15 år. Och nu så hyllar han sin mentor och vän Charlie Norman med nya skivan A Tribute to Charlie. Ge en varm applåd för Robert Wells! Det är fortkörningsböter. Alltså går det ens att spela snabbare än så här? Vi gjorde den här med Charlie då. Det här är Bumblebee, Boogie, Rimsky-Korsakov och lite omändrat. Och Charlie tyckte det gick så snabbt så han döpte till prostatapunk. Det gick undan. Ja, verkligen. Men går det att spela snabbare än så här en gång? Ja, det är, och, vill ni ha en koppa kaffe till sen så? Okej, Vi kanske kollar lite senare i programmet då. Ja, jag tror det. Tack snälla. Tack. Ska vi se om det är någon som har fått bingo? Ja, det är det. Så jag säger hej. Vem pratar jag med? Lisbeth. Hej Lisbeth. Från Mariestad. Från Mariestad. Välkommen till oss. Tack så mycket. Hur mår du Elisabeth? Jag mår bra. Vad har du gjort idag? Jag mår bra. Vad har du gjort idag? Ja, vad har jag gjort? Jag har varit ute lite grann och varit och handlat och tagit det lugnt. Ja, du, vad sysslar du med om dagarna annars? Vad jobbar du med? Jag är pensionär. Åh, vad skönt. Ja, var men jag har lite att pyssla med ändå runt omkring mig. Ja, vad har du för fritidsintressen? Jo, mina barn och barnbarn. Ja, gillar du att mysa med dem? Ja, oj. Sitter de och tittar nu? Hur sitter de och tittar nu och vet att du är med? Jag hoppas att någon tittar och mina syskon kanske. Ja, vi säger hej till dem. Hej! Hej! Elisabeth,
Vi har ju... Äntligen, och vad kul! Äntligen säger jag också! Elisabeth! Det är intressant. Lisbeth? Ja? Vi har 6 luckor. Ska vi kolla på dem? Ja, tack. De har vi här och det finns vinster bakom alla 6. Ja. Och du får välja precis vilken du vill. Du är först. Oj, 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 oj. Nummer 3. Nummer 3. Ja. Du ska få spela på Sverigelotten. Oj, vad kul. Ja. Tack. Nu så ska du liksom få göra ett nytt val. Du ska få välja en lott. Du har 25 lotter att välja mellan. Vilken vill du ha? Ja. Då tar jag nummer 21. Nummer 21? Ja. Ja. Din födelsedag. Är det din födelsedag? Vilken månad? Ja, 21. Ja. Vilken månad fyller du i? 12. 12. Ja. Du, ska vi sätta igång och skrapa? Ja, det gör vi. Ja. Tack. Då håller vi tummarna. Det gör vi. Jag tycker att vi stoppar där. För vi ska se här nu vad chansen på. Du har chansen på 15 000 i kontanter. En resa för 25 000. Och det avgörs på sista skrapet. Mm. Lycka till! Tack! Du vinner en resa! För 25 000 kronor, Lisbeth! Oj! Va? Du får åka precis vart du vill för 25 000 spänn. Oj, oj, oj! Vad har du för drömresmål? Vad har du för drömresmål? Oj, ja, det kan jag inte säga, men till värmen i alla fall. Det kom så hastigt nu som man till värmen. Ja, det skulle väl sitta lite fint med någon sån solresa nu när det är så kallt. Eller någon inlandsbana. Det här får jag tänka på. Mm. Lisbeth, marinera detta noga. Ja. Grattis. Och tack så mycket. Hej då. Hej då, tack, hej. Gud, så gulligt. Åh, hej och välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med? Det är Maj-Lill Danielsson. Var ringer du ifrån? Ställdalen. Du, vad har du gjort ikväll tidigare? Läst korsord. Läst korsord? Ja. Det är ju jättesvårt tycker jag. Ja, men det är kul. Ja, det är det. Pyssla lite grann. Ja, visst. Vi har ett gäng luckor här. Vi har 5 luckor kvar. Mm. Vilken vill du ha? Det är bara 3:an som har gått. Jag ska ta 5, va? Jag tar 5:an. 5:an? Mm. Hemelektronik för 20 000 kronor. Ja. Maj-Lill, nu kan du köpa en TV, en Blu-ray-spelare, DVD-spelare, kamera, dator. Vad du vill i hemelektronikväg för 20 000. Ja. Vad är bra. Eller hur? Ja, jag gratulerar. Jag gratulerar. Ja, tack ska du ha. Ha en trevlig kväll. Tack detsamma. Hej då. Hej. Och vi har någon som har ringt in på våra presenter. Hej, vem är du? Jag heter René Lindström. Hej René, var ringer du ifrån? Jag ringer från Östra Syninge, söder om Norrtälje. Välkommen hit till oss. Tack så mycket. Såg du Robert Wells, hur snabbt han spelade tidigare? Jajamensan, det är en toppenkille. Visst är det? Jajamän. Sjukt begåvad. Ja, verkligen. Du har ju ringt in på våra presenter här. Ja. Och det finns fina vinster i alla tre. Det finns en resa ner till Medelhavet där man får bo på lyxigt hotell. Härligt. Det finns kontanter och så finns det en bil. Okej. Och du är ju först ut här, så du får välja vilken present du vill, A, B eller C. Eftersom min dotter heter Karina och fyller 40 år snart så väljer jag C. Väljer du C? Det har varit roligt om du sa. Därför väljer jag A. Vi tar C. Okej. Är det lite pirrigt nu? Ja, nu är det pirrigt. Ska jag dyka ner här i eller? Ja, gör det. Ja, jag gör det. Ja, nu är det spännande. Den är. Du vinner en liten leksaksbil. Nej, du vinner en bil. Nej, du vinner en Volkswagen Cross-Up värd över 160 000 kronor. Trodde du först att du hade vunnit den här?
Nej, det trodde jag väl inte, men jag tror jag svimmar. Det här blev väl bra? Nej, men det är toppen. Nej, men gud, första gången jag kommer fram och jag vinner en bil. Så kan det gå när man spelar bingolotto. Åh, kära någon. Kära någon, René. Du är bilägare. Ja, men det är ju toppen. Grattis! Tack. Ha en trevlig söndag, René. Tack detsamma. Hej då. Tusen tack. Varsågod. Hej. Det finns ju två presenter kvar nu. Så det finns ju kontanter och det finns en resa till Medelhavet. Och vill du välja paket så ska du ringa 099 315 80. Men du måste ha en lott och en telefon för att ringa. 099 315 80. Nu så ska vi spela bingo igen. Det är dags för tvåans bingo och nu kan ni vinna det här. Bland raderna i tvåans bingo finns det mat för 5 000 kronor, ny köksdesign för det dubbla och en semesterresa till solen för 25 000. Dessutom ny fräsch inredning till hemmets alla rum. Niklas, 35, 3a 5a. Gustav, 60, 6a 0a. Ivar, 22, 2a 2a. Olof, 70, 7a 0a. Olof, 65, 6a 5a. Ivar, 29, 2a 9a. Gustav, 50, 5a 0a. Niklas, 32, 3a 2a. Olof, 74, 7a 4a. Bertil, 4, en enkel 4. Ivar, 18, 1, 8. Bertil, 13, 1, 3. Ivar, 19, 1, 9. Gustav, 53, 5a 3. Gustav, 57, 5a 7a. Får ni bingo, ring in på 099 400 32 32. Niklas, 33, 3a 3a. Där fick du bingo. Grattis! Bertil, 3, en enkel 3a. Ivar, 26, 2a 6a. Bertil, 2, en enkel 2a. Niklas, 45, 4, 5a. Ivar, 25, 2a, 5a. Bertil, 12, 1a, 2a.
Niklas, 39, 3a, 9. Bingo! Robert Wells, tack! Och vad var det nu för vackert vi fick höra? Det här var en speciell version som Charlie Roman hade arrat, och det är ju Lina Sandells Blott en dag. Det var så vackert. Det kändes som att jag nästan förstörde det där när jag var inne och läste med siffrorna. Jag försökte läsa lite mjukare än vanligt. Det var väldigt fint. Jag försökte. Jag försökte Bertil 2, en enkel 2. Ja, jag gjorde mitt bästa. Hörrni, har ni fått bingo? Ring in på 099 400 32 32. Fyra luckor har vi kvar. Och färgfemman, den finns kvar där bakom. Så sätt igång och ring om du har fått en fullmarkerad vågrätt rad. Nu får ni plocka fram lotterna. Ni ska kolla på ett serie- och lottnummer. Det hittar ni på lottens framsida högst upp. Och ni får skrapa fram siffrorna om ni inte har gjort det. Det har nämligen blivit dags för Du väljer vinsten. I kväll kan du själv välja en lyxkryssning till Åland. En resa till Teneriffa. Ny köksdesign. Möbler till hemmet eller spännande hemelektronik för 100 000 kronor. Det här är bara ett axplock. Det finns fler vinster i vinsttidningen på bingolotto.se. Vill du välja valfria vinster för 75 000 kronor ska du ha serie- och lottnummer. 333. 30 999. Och vill du välja vinster för hela 100 000 ska du ha nummer. 337. 50 404. Grattis! Jag vill påminna er om att vi har två presenter kvar. Det finns kontanter att vinna och så finns det en resa ner till Medelhavet. Så har du en lott och vill vinna, ring 099 315 80. Det är så här att i det här läget så brukar jag prata med någon som har fått bingo, men det verkar som att det dröjer lite grann. Så jag får väl prata lite med dig då kanske, Robert. Vi kan ju till och med presentera killarna i bandet. Ja, men gör det. Det är alltid en bra tillfälle. Roine Johansson på trummor. Och dessutom dagens födelsedagsbarn på bas, Lasse Risberg. Grattis på födelsedagen! Vi tänkte, i och med att han fyller år, kanske han får spela färgfemman. Jag ska kolla vad de säger. Ja, gör det. Ja. Men du, hur många gånger har du varit här i Bingolotto? Jag har varit med sen faktiskt slutet av 90-talet. Jag vet, det är ett antal gånger faktiskt jag har varit med. Men det är första gången tillsammans med dig. Ja, vet du, jag fick faktiskt ett sms från Josefin Sundström. Mm. Du vet om det är? Absolut. Hon har ett av sina finaste bingolottominnen tillsammans med dig. För att hon, jag vet inte om ni vet det, Josefin Sundström som är programledare, hon har varit bingobärra. Just det. Exakt. Då... Hon var utklädd till bingobärra och du var här någon gång när hon var. Ja, jag hade med mig min minsta. Han var ju bara 1,5 då, Oscar, lilla Oscar. Då. Så han satt i knät på Josefin. Aha. För då var bingobärra med i studion och så var det loket och så vidare. Okej. Okay. Festligt. Ja. Nu... Så har vi någon på tråden. Vad härligt. Hej, vem är du? Monica. Hej Monica. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Timbro. Från Timbro. Du, välkommen. Timbro i Bergforsen. Timbro i Bergforsen. Välkommen till oss. Tackar, tackar. Vi ska traska över till luckorna. Du ska ju vinna någonting nu. Ja. Vi har fyra luckor kvar. 1, 2, 4 och 6. Vilken vill du ha? Jag tar nummer 4. Nummer 4. Du ska få åka ut och resa, Monica. Du ska få spela på fritidsresan. Jaha. Jaha, gillar du att resa? Ja, väldigt mycket. Vilken tur. För det kommer du få göra nu. Frågan är vart du får åka. För vi har, ja, vi har nämligen 10 stycken olika siffror här som du ser. Och det finns 5 resmål här bakom. Och det här är som ett memory. Du ska hitta ett par. Mm, så nu får du göra ett nytt val. Vilken siffra börjar du med? Vi tar nummer 4. Nummer 4 har vi här. Vi börjar med. Mm. Där ser vi Mallorca för 25 000 kronor. Vi fortsätter. Och sen tar vi nummer 8. Nummer 8.
Där har vi en kryssning till Medelhavet för 30 000. Ingen par än, så vi fortsätter. Och så nummer tre. Nummer tre. Du får åka till Mallorca. Monica, den här resan till Mallorca är värd 25 000 kronor. Okej. Är det, ja, har du varit där? Ja, jag har varit där. Det är hemskt länge sedan, men jag har varit där. Hade du kul? Mm, ja. Vad bra! Ja. Hoppas du får kul igen. Ja, jag hoppas det jag också. Ja. Grattis, Monica! Tack, tack. Hej då! Hej då! Välkommen till Bingolotto. Jag heter Marie. Vad heter du då? Fredrika. Hej Fredrika. Var ringer du ifrån? Fredrika? Fredrika. Du? Har du på TV:n samtidigt som vi pratar? Ja. Sänk ljudet för jag tror att du hör mig liksom lite sent. Ja, hallå. Hallå. Är du med mig? Ja, nu är jag med dig. Vad bra. Var ringer du ifrån? Högsjö, det ligger utanför Vingåker. Aha! Vi ska välja en lucka, eller du ska få välja en lucka. 1, 2 och 6 har vi kvar. Vilken ska jag ta oss? Vem frågar du? Jag sitter med min pojkvän, jag vill ha lite råd här. Vad heter han? Men... Oscar? Ja. Vad säger Oscar? Han säger att jag ska ta tvåan. Ja, säger Oscar att du ska ta tvåan. Ja, vad säger du då? Jo, jag tar väl ändå. Okej. De fnissar lite här i studion. Varför gör ni det? Färgfemman! Fredrika! Oscar, han kan han! Ja, han kan han. Hur ska det här gå då? Ska ni välja tillsammans eller är det bara du som får välja siffror nu? Ja, vi kan väl välja varannan då. Ja, vi sätter igång! Mm. Vad börjar vi med? Jag tar nummer ett. Nummer ett. Varför valde du nummer ett? Jag vet inte. Det kändes bara rätt, eller? Det brukar vara något bra bakom ettan, tycker jag. Mm-hmm. Okej. Okay. Det finns där. Det finns en miljon där. Fredrika! Oscar fick tyvärr inte välja siffra. Gjorde du ju så bra själv. Men du, hur känns det med en miljon? Fredrika, hur gammal är du? Ja, jag fyller 21 i år. Fyller du 21? Du... Fredrika, vad betyder en miljon kronor för dig? Jag kan inte riktigt tänka just nu, men jag kommer inte behöva ta någon studielån i alla fall. Nej, det behöver inte. Vad skönt, va? Ja. Vad säger Oscar? Säger han någonting alls? Oscar, är du där? Han står och bara viktar på huvudet. Han Oscar, ingenting. Är du där? Vill du prata med Oscar? Ja, får jag prata med Oscar? Han vågar inte. Nej. Då säger vi så här, Fredrika. Grattis till 1 miljon kronor. Ha så jäkla kul för dem. Ja, du med. Hej då. Grattis. Hej då. Tack så jättemycket. Hörrni, vi har 2 presenter kvar. Vi har kontanter och det finns en resa till Medelhavet. Och det här kan ju bli ditt om du ringer 099 315 80. Gör det nu för det är bara 1 minut kvar. Så sätt igång och ring om du inte har gjort det. 099 315 80 ska du ringa om du vill vinna en fin present. Nu så kan ni vinna upp till 100 000 kronor för det blir dags för treans bingo. I treans bingo finns det bara pengar och i alla tänkbara valörer. 100 kronor, 500 kronor, 5 000 kronor och 10 000 kronor är bara några av vinsterna. Får du 5 i rad på toppraden vinner du hela 100 000 i kontanter. Lycka till! Bertil, 13, 1-3. Ivar, 22, 2-2. Gustav, 49, 4-9.
Olof, 63, sexa, trea. Bertil, 5, en enkel femma. Olof, 67, sexa, sjua. Niklas, 36, trea, sexa. Gustav, 46, fyra, sexa. Bertil, 10, etta, nolla. Olof, 72, sjua, tvåa. Niklas, 44, fyra, fyra. Olof, 65, sexa, femma. Ivar, 18, etta, åtta. Ivar, 17, etta, sjua. Gustav, 53, femma, trea. Får du bingo, ring in på 099-432-32. Niklas, 43, 4, 3. Bertil, 7, en enkel sjua. Ivar, 20, 2, 0. Niklas, 35, 3, 5. Niklas, 34, 3, 4. Gustav, 59, 5, 9. Olof, 73, 7, 3. Fick jag bingo, eller fick ni bingo här bakom mig? Vad kul! Vad vann du? 100 spänn, kanon! Gustav, 52, 5, 2. Niklas, 33, 3, 3. Ivar, 23, 2, 3. Olof, 62, 6, 2. Där blev det bingo! Och tack, Robert och grabbarna. Vad var det här då? Nu börjar liksom boogie-tarmen. Man vill börja snart. Nej, det här var St. Louis Blues, den gamla sån här boogie blues-klassiker. Ah, svängde på fint. Tack. Ja, det börjar rycka lite. Man ville så här stuffa lite. Ja, snart så. Ja, snart så händer det. Hörrni, det blev bingo där som ni såg. Och är du en av de lyckliga som har fått det, ring 099 400 32 32. Två luckor har vi kvar och jag kan garantera att det finns fina vinster där bakom. Så ring om du har fått bingo. Men har du inte fått bingo ikväll, ja, då kommer du inte få öppna några luckor. Men du har fortfarande möjlighet att bli rik i vår jackpot. Just det, för förra veckan så stannade vår jackpot på 677 000.
89 kronor och den kommer att sätta igång och stiga. Och vad den kommer att landa på ikväll, det vet jag inte. Däremot vet jag att det kommer bli mycket pengar och ni ser ju redan nu att det är massvis med pengar. Och det finns pengar bakom alla luckor här. Så vinna kommer man göra oavsett. Och det finns ju inte så många luckor kvar som ni ser, så oddsen är ju goda. Och bakom en av luckorna så finns summan som jackpotten kommer att stanna på ikväll. Så vill du bli rik, vinna de här pengarna, ja, då ska du ringa 099 315 45 om du inte har fått bingo. Har du inte fått bingo och vill vinna vår jackpot, ring på 099 315 45. När han var 16 år gammal, ja, då blev han utskälld av sin musiklärare för att han ville spela boogie woogie. Ja, vi kan väl komma överens om, eller vara överens om, att den här musikläraren var väl lite fel ute. Återigen, Robert Wells och Vocalettes! It's nobody's king. Little Joe, from Chicago, never spent a day in school. Little Joe, from Chicago, I never loved a grammar rule. How we get his money, make you know it's nobody's fool. Nobody's fool. Underbart.
Kära ni, vi ska ta och kolla till jackpoten. Ja, den är snart uppe i 687 000 kronor och den fortsätter att stiga. Och vill du ha möjlighet att kanske förverkliga några resedrömmar eller kanske köpa dig någonting extra fint eller renovera huset, vad vet jag? Ta chansen nu och ring 099 315 45 om du inte har fått bingo ikväll. Vinner du pengarna så får du göra precis vad du vill. Så ta chansen nu och ring 099 315 45. Nu så ska ni kolla på era lotter, för nu så kommer 8 stycken att vinna ny inredning. Ni kan fixa en ny soffa, nytt matbord eller en ny säng. Ja, vad ni vill för hela 15 000 kronor. Ni 8 som vinner ska ha följande lottnummer. 30 000 204. Grattis till er! Och nu så kommer jag dra ytterligare ett lottnummer. Och har man det lottnumret så kommer man vinna en teaterkryssning till Helsingfors. Och den här kryssningen, den är värd 8 000 kronor. Och 8 av er kommer att vinna den här. Har ni följande lottnummer? 17 810. Så säger jag grattis och god tur! Hej och välkommen. Vad heter du? Jag heter Sandra Bergman. Hej Sandra, var ringer du ifrån? Jag ringer från Sandar, men det är utanför Söderhamn. Aha! Du, vi ska gå bort till luckorna på en gång. Låter det okej? Okej. Perfekt. Vi har 2 luckor kvar. Vi har lucka 1 och vi har lucka 6. Vilken vill du ha? Vilken? 1 eller 6, ja. Lucka nummer 6. Ja, då har vi lycka nummer 6. Ja. Vardagsrummet. 15 000, Sandra. Ja. Nu kan du köpa en ny inredning till vardagsrummet. En ny soffa eller någon ny fåtölj eller bord, vad du vill. För 15 000. Ja. Men dessutom så skickar jag även med blommor för ett helt år värt 4 500. Ja, tack så mycket. Varsågod. Tack. Ha en fortsatt trevlig söndagkväll. Hej då, Sandra. Hej då. Och jag säger hej. Vem är du? Tobias. Hej Tobias. Var ringer du ifrån? Svedala. Från Svedala? Ja. Hur gammal är du? 27. 27. Har du spelat bingolotto länge? Ja. Vad roligt. Du, vi ska öppna en lucka. Du har inte så mycket att välja på, vi har en kvar. Lucka 1. Ja, då blir det nu. Ja, då tar vi den va? Ja. Bilspelet. Grattis! Oj. Tobias, vi har bilspelet här. Nu har du möjlighet att vinna en bil eller kontanter. Vinna kommer du göra oavsett. Det här är som ett memory. Du ska hitta ett par utav någonting. Och jag vill ju gärna att du vinner en bil, så jag tänker att jag hjälper dig med att vända upp 5 luckor med bilar. Där har vi dem. Och nu får du välja siffra. 19. 19. Där har vi 10 000 kronor i kontanter. Inget par än så länge, så vi fortsätter. 1. 25 000, inget par, ny siffra. 15. 15? Ja. Där har vi 10 000. Tobias. Ja. 10 000 kronor i rena kontanter vinner du. Ja. Grattis. Tack. Ha det jättebra. Ja, detsamma. Tack så mycket. Hej då. Ja, vi ska kika till jackpotten. För det är så här att det är bara en minut kvar och ringa in på den här rackaren. Så har du inte fått bingo och vill vinna massvis med pengar, ring 099 315 45 nu. Mindre än en minut kvar nu. Hej, vem är du? Hej. Hej, vad sa du att du heter? Jag heter Birgitta Lund. Hej Birgitta, var ringer du ifrån? Jag ringer från Tyresö. Välkommen till Bingolotto. Mm,
Tack ska du ha. Du ska få välja en present. Ja. A eller B, vilken vill du ha? Då tar jag B. B. Du vinner 10 000. Hopp. Nej, 20 000. 20 000. 30 000. Oj. 40 000. Hoppsan sa. Hoppsan sa. Ja. Ska vi säga 50 000? Ja, det låter bra. Birgitta, grattis till 50 000 kronor. Tack snälla, fantastiskt. Eller hur? Ja, vad kul. Ha en trevlig söndag och njut av dina 50 000. Tack ska du ha. Hej då. Tack, hej. Nu så ska vi se om det blir Jan. Nej, nu hoppade jag lite före här. Så vi backar bandet. Vi ska säga så här. Att förra veckan så vann Vanja från Luleå en resa till Thailand för 30 000 kronor. Vi säger grattis Vanja och vi hoppas att du får en underbar semester och massvis med sol. Den här veckan så kommer 30 stycken att vinna mat för 1000 kronor. Så nu får ni kolla på er slutsiffra. Har ni? 2. 7 eller? 5. Så ska du ringa 099 315 70. Gör det så kan du bli en av de 30 som vinner mat för 1000 kronor. Så kolla på din lott ordentligt nu. Har du rätt slutsiffra, ring 099 315 70 så kan du vinna mat för 1000 kronor. Nu är vi där jag var för några sekunder sedan. Vi ska se så här. Vi ska se om det blir Jan eller Laila som blir bilägare. Det är dags för bilduellen. Välkomna. Tackar. Framför er har ni 11 stycken kort. Och på de här korten så finns det massa kontanter. Men på ett kort så finns det en bil. Och ikväll så är den Volkswagen Tiguan värd över 285 000 kronor. Mm. Och ni kommer att ta vartannat kort fram tills någon av er vinner bilen. Och då är spelet slut. Och lotterna faller sig så att det är du, Jan, som får börja. Vilken börjar du med? Jag tar nummer 3. Nummer 3. Bilen! Jan! Bilen! Bilen! Kom Laila! Jag ska kram. Ja, vi kramar så här, en liten gruppkram. Det här gick ju fasligt fort alltså. Du, ja. Laila, ja. Du ska ju inte gå lottlös härifrån. Du vinner 10 000 kronor. Ja. Tack. Grattis. Tack så mycket. Jan, kom. Vi går bort till bilen. Kom. Ja, ja vi kramas. Ja. Kom. Va? På första? Ja, på direkten. Ja, eller hur? Jag fattar inte det. Du, det här är din bil, en Tiguan. Värd över 285 000. Sätt dig. Ja, ta med dig det där in, vet du. En applåd för Jan! Nu så ska vi säga så här att vi går från en vinnare till en annan. Vi ska till Skene. Jag var ju nere i Skåne då med jobbet på en krigsförbandsövning. För jag var lite så här, ska jag verkligen gå och köpa en lott när jag sitter här själv? Och så tänkte jag. Jag har inget att göra ändå, så jag kan lika väl gå och köpa en lott. Nu kör vi. Nej, jag såg att Maries vinster kom upp i tv och så allt lät ju liksom toppen. Och jag tänkte att, så här, att när alla sitter och spelar bingo så är det inte många som kanske ringer. Så tänkte jag, men jag testar att ringa under treans bingo. Då gick det. För då kom jag fram en gång och så tänkte jag så här. Gud vad bra att jag kom på det. Sitter du och avslöjar vår taktik? Ja, ja. Du kommer få åka till Lanzarote, till New York. Du har vunnit en tv, mat och inredning och mycket mer. Helt perfekt. Jag satt ju mest och blev väldigt glad för mig själv och tänkte, vem ska jag ringa först och berätta för? Nej, men jag var inte hemma då. Så jag hade avstängt mobilen under dagarna. Då. Så satt jag på mobilen på kvällen där och hade fått ett sms. Här är smset från Sandra när hon vann. Älskling, jag vann. Du och jag ska ut och resa. Massa utropstecken och massa glada gubbar. Och hjärtan och allt vad det.
Det har vi ju liksom aldrig åkt ihop på resor, så det var ju jätteroligt. Så att först var jag lite så här, ska jag verkligen ta med han på resa? Jag kan ju ta med någon annan. Men så har vi ju sagt varje kväll med när vi har spelat att allt över 10 000 delar vi på. Så när jag satt och spelade själv så sa jag, men då är ju allt mitt nu då, för du var inte med och spelade med mig. Men så var det första han kom hem och sa att du, vi ska dela på allt som vi spelar. Även om du spelar själv eller jag. Det var det vi sa. Ja. Även om inte jag var det. Så sa jag, okej då, du får vara med på alla mister. Ja, det gäller att dela med sig. Det gör vi i vår familj också när vi sitter och spelar. Eller hur, mamma och pappa? Jag vet att ni sitter och tittar nu. Så har ni vunnit kväll? Ni delar med mig, va? Hörrni, jag vill inte att ni ska glömma att har ni någon av dessa slutsiffror? 2, 7 eller 5 så ska ni ringa 099-315-70. Då kan du bli en av de 30 som vinner mat för 1000 kronor. Man kan ju fylla upp skafferiet rätt bra för de pengarna, så har du rätt slutsiffra, ring 099-315-70. Hej, jag heter Marie. Vem är du? Affe heter jag, ringer från Örebro. Sa du Affe? Jajamän, det sa jag. Ja, från Örebro. Nej, stämmer bra. Du brukar ha tur i spel, eller? Aldrig. På sin höjd en hundring eller någonting sånt där. Det här är lite ovanligt. Eller hur? Men du, hur länge har du spelat Bingolotto? Ja, det har jag hållit på sedan Lokets tid ungefär. Vet. Då är du knappt född. Gud, vad gullig du är. Men du, jag har också spelat sedan starten. Du ser. Ja, jag var 8 år ungefär. Kan du räkna ut ungefär hur gammal jag är idag? Ja, det tror jag att tänka på. Du har ringt in på vår jackpot, eller hur? Yes, det stämmer. Och den har stannat på den netta summan 710 243 kronor. Mm. Vilken siffra vill du ha? Ja, mina barn bestämde att jag ska ta nummer 5, så att det får väl bli nummer 5 då. Då tar vi den. Yes. 10 000 kronor i kontanter vinner du. Ja, men det är bra. Eller hur? 10 000 bara sådär. Ja. Gratulerar. Lite mindre så att det gick ju bra. Du, ja, precis. Gratulerar. Hälsa barnen. Tack så mycket. Det ska jag göra det. Ha det bra. Du med. Hej då. Hej då. Hörrni, vi vet inte riktigt vad vi gör nu riktigt sådär. Så jag säger, kolla på det här. Missa inte nästa vecka för då händer det här. Nästa vecka är Färgfemman special tillbaka där det finns 100 luckor med 100 vinster. Bland annat finns det resor, heminredning och hemelektronik. Dessutom en mängd bilar, bland annat flera Volkswagen Passat värde över 376 000 kronor. Och bakom en av luckorna finns det 1 miljon i rena kontanter. Missa aldrig Bingolotto. Elisabeth, nu har det blivit din tur. Ja. Du har chansen att vinna 1 miljon kronor. Mm. Vi ska se hur det går. Okej. Är du redo? Ja. Då stoppar vi miljonhjulet. Kom. Ja. Hjulet snurrar på, som ni ser. Och det minsta du kommer att vinna ikväll, det är en vinst värd 50 000 kronor. Ja. Och som mest, ja, som mest kan det bli 1 miljon kronor. Okej. Och du får stoppa hjulet precis när du vill. Du verkar redo, så jag säger lycka till. Okej. Där är det stoppat. En 500 000. 150 000. 1 miljon. Det har fortfarande mycket kraft, hjulet. Det börjar sakta in nu, ser du? 1 miljon. Det bilar. Nu är det fasligt nära 750 000. Kom igen. Stanna. Nu är vi nära en bil. Kom igen. Bilen! Nej, det blir en resa. Ser du? 75 000! Wow! Grattis, Elisabeth! Åh. Gratulerar! Nu får du resa precis vad du vill för 75 000. Ja. Gillar du att resa? Ja. Ja, det är bra det. Du kan åka långt från de här pengarna. Va? Du kan åka långt från de här pengarna.
I don't know. Jo då, det kan du absolut. Hörrni, innan vi säger hej då så vill jag påminna er om att har ni någon av slutsiffrorna som ni ser i bild precis just nu så ska du ringa 099 315 70. Gör det så har du chansen att vinna mat för 1000 kronor. 30 stycken av er kommer att göra det så har du rätt siffra. Ring. Ja, och nu vill jag faktiskt säga grattis inte bara till dig Elisabeth utan till alla här i studion som har vunnit ikväll och ett stort grattis till dig där hemma om du har vunnit också. Nästa vecka är vi tillbaka och då är det Färgfemman special och det betyder att vi ska spela på Färgfemman hela kvällen. Och dessutom så kommer Arvingarna hit så det här får ni bara inte missa. Och tack snälla Elisabeth och tack till dig som har tittat och spelat. Tack vare dig så lever Sveriges föreningsliv. Nu säger vi hej då och än en gång Robert Wells och Vocalettes. Vi ses om en vecka. Hej då! Var har du varit nu, Billy Boy, Billy Boy? Var har du varit nu, käre Billy? Jo, jag sökte mig en fru och har funnit henne nu. Och hon vill, om hon får det för sin mamma. Ta hon dig komma in, Billy Boy, Billy Boy. Ta hon dig komma in, käre Billy. Ja, med solsken i sitt sinn bad hon mig att komma in. Hon sa jag tänkte nästan med detsamma. Är hon den du vill ha, Billy Boy, Billy Boy? Är hon den du vill ha, käre Billy? Hon är den som jag vill ha. Hon är ung och söt och glad. Bara hon nu får gifta sig för mamma. Kan hon laga maten din, Billy Boy? Laga maten min, sätta lön på banken in. Hon kan sy, hon kan städa, hon kan damma. Allt det där är nog bra, Billy Boy, Billy Boy. Allt det där är nog bra, käre Billy, Billy, Billy Boy. Men det finns ju annat som man kan tycka mera om. Tror du nu att hon får det för sin man? Hon har lovat mig en kyss och jag tog den alldeles nyss. Men jag glömde faktiskt fråga hennes mamma. All right. Ja, vår ungdom den är vild, men då blir väl domen mild. Trots att de inte frågat sin mamma. Men vill de ha heden kvar, är det bäst att fråga far. Samma. Gå och tala med gubben med detsamma. Gå och tala med gubben med detsamma. Bingolotto presenterades av Volkswagen, personbilar, fritidsresor, Blue Village, familjehotell vid stranden, cdon.com, hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik, och Viking Line, kryssningar till Åland och Finland.